Jag sitter här på taket i en härlig höstdag, 6 oktober 2016 och tittar lite på solcellerna här. Jag ville förklara två saker. En sak, det är att det här Solar Edge-system, det betyder att varje panel jobbar individuellt. Hade det varit ett gammalt traditionellt system så hade vi kunnat tänka oss att vi har en sträng här, vi har en sträng där uppe. Och om det skulle komma skugga på en panel så hade en sträng, hela den strängen gått ner i effekt. Med Solar Edge-systemet så är det så att där sitter en optimerare under varje panel. Den sitter längst upp där, så jag tror inte vi kan se den, men den sitter längst upp där borta. Så sitter det en optimerare som styr varje panel för sig. Och det är ju väldigt bra, speciellt nu när vi har kommit in till de här dagarna. För ni ser där borta så har jag en skugga av skorstenen som är här bak. Som skuggar panelerna. Hade det nu inte varit de här Solar Edge-systemet så hade hela den här strängen gått ner i effekt. Och den strängen där uppe som inte har någon skugga, den hade fungerat som håll, den hade gått full effekt. Men den här som hade skugga där borta, den hade gått ner i effekt då, och det hade inte varit så bra. En sak med solcellerna det är att de blir varma och fungerar bättre vid kyla, alltså om man kyler ner dem lite. Och det är inte det mest optimala att ha ett svart tak då. Men här kan man också se då att solcellerna, de är upplyfta för att det ska komma luft emellan här, så är de upplyfta. I det här fallet så, jag vet inte om det är 8 cm eller mer som de är upplyfta, bara för att det ska komma luft under här och som kan kyla solcellerna då.